Hej och välkomna tillbaka till en ny vlogg på min kanal. Idag så är jag lite kluven på hur jag ska göra. Jag ska ju fortsätta på halvrenoveringen idag. Och idag så tänkte jag inhandla lite av sakerna som jag behöver. Dock så har jag ju beställt en sån här knopplist. Som man hänger ytterkläder på. Och jag beställde den på Åhléns och så valde jag att hämta upp i varuhus. Men jag fick igår ett mail om att den hade blivit skickad. Så jag är lite så här, kommer jag få den idag? Eller inte? För jag ska ju ändå till Väla idag. Men då skulle jag ju gärna vilja hämta den där knopplisten samtidigt. Jag har liksom fortfarande inte fått något mail om att den är framme eller så. Så jag vet inte ens om den kommer komma idag eller inte. Och sen så vill jag heller inte vänta till för sent idag. För att jag vill ändå hinna få någonting gjort idag. Jag är lite kluven. För det är ju så tråkigt om man liksom har varit där. Och så precis när jag kommer hem så får jag ett sms om att jag kan hämta den. Så den här videon är faktiskt i samarbete med Chiquel och det här är det första plagget som jag kommer visa er. Det är en stickad tröja, perfekt nu i höst för att hålla värmen lite. Jag älskar ju beige. Och denna är ju jättesnygg att styla med jeans som jag har idag eller skinnbyxor. Nästa plagg är den här svarta toppen och det här är ju lite mer festlig topp tycker jag. Detta är ingenting som jag skulle ha på mig till vardags. Och jag tycker att den här spetsdetaljen på tröjan är jättefin. Och den här hade ju varit jättefin att styla med högmidjade byxor och så typ något långt halsband som går ner här. Och även min skinnjacka som jag har hade varit jättesnygg till den här. Här har vi tredje och sista plagget. Det här är min favorit. En beige tjock tröja med text på. Den är inte så här jättetjock. Det är ett ganska tunt tyg för att vara tjock tröja. Och det tycker jag är ganska bra. Till exempel som idag när jag ska iväg på Väla. Det är ganska varmt där inne. Om man då har på sig denna och en jacka och man springer runt där inne så blir det så himla varmt om det liksom är en riktig tjock tröja. Så jag uppskattar att vissa tjock tröjor är lite tunnare så att man kan köra så här lager på lager utan att det blir alldeles för varmt. Men detta blir då också min outfit för idag. Och med rabattkoden TOVA20 så får ni 20% rabatt. Men ja, då tycker jag att vi sticker och kollar på lite inredning. Alltså jag hatar mitt hår idag för kolla, den här sidan, den blev ju lockad. Den här sidan, det gick inte att locka den sidan. Jag har skrivit en liten lista på vad jag behöver införskaffa. Jag ska köpa 2 växter. Sen så behöver jag köpa krukor till dem. Jag ska köpa en välkomstmatta. En sån här matta ni vet. Dörrmatta heter det, inte välkomstmatta. Ljuslyktor om jag hittar några fina. Sen så behöver jag köpa en såg. För att jag ska såga av benen på byrån. Och sen så behöver jag såna här mollypluggar. Sen så tror jag att jag ska köpa någon sån här tavelhäng som man kan... Som att man behöver göra hål i väggen. För att den ena väggen är betong. Där jag vill ha en tavla. Och då tänker jag att det kan vara bäst att använda en sån. Istället för att behöva borra hål i väggen för en tavla liksom. Let's go! Självklart nu har det börjat regna. Jag vill inte... Jag har mitt hår blött. De bygger om här, så jag hittar inte. Här har vi, det är något sånt här. Sån här kanske. Alltså jag hittade inte ett skit inne på Väla.
varit inne i varenda butik som liksom har inredning. Och jag bara, nej. Och jag har ju tittat på vissa så här ljuslyktor online. Och sen när jag såg dem i butiken så kände jag bara, nej, de var ganska fula. Så det är väldigt tur att jag inte har beställt online. Att jag faktiskt gick och kollade. För de såg inte alls ut som jag hade tänkt mig att de såg ut. Men nu så ska jag till Ikea bara. För där vet jag att jag ska ha några grejer i alla fall redan. Så ska vi se om jag hittar något annat där kanske också. Jag kan inte bestämma mig om jag ska ha en sån här. Eller om jag ska ha en sån där borta. Den kommer ju typ så här flyta in i golvet och det kan få se lite tråkigt ut. Men sen kanske den inte riktigt passar med resten. Jag tar nog en sån här. Klar på Ikea. Sista stoppet nu blir Biltema. Jag har fortfarande inte fått något sms eller någonting sånt här om att min... Okej, nu fick jag sms. Din beställning finns nu att hämta på Väla. Man ska säga det positivt, jag har i alla fall inte hunnit köra hem. Så det är bra. Vi tar och hämtar den här knopplisten. Jag tänker att vi kör en haul nu när jag kommit hem. Jag ska visa er allting som jag har köpt. Jag var ju och kollade i massa olika butiker. Men jag hittade ingenting som jag så här kände att det här vill jag ha. Jag hittade några ljuslyktor som jag sa innan, men som jag sa så såg de inte lika fina ut i verkligheten. Så nej, jag hoppade det. Och det blev faktiskt så att jag handlade nästan allting jag behövde på Ikea. Så det här lilla kalaset blev faktiskt väldigt mycket billigare än vad jag trodde att det skulle bli. Men jag köpte ju en halvmatta. Och det blev den här från Ikea, den som kostar 15 kronor. Jag tänkte att den var lite bättre än den andra som jag hade tänkt från början, för att den andra har typ samma färg som golvet, så jag tänker att den kommer typ så här bara smälta in och man kommer inte tänka på att det är en matta, medan denna är lite roligare. Jag köpte mig en liten ampelilja för att jag vill gärna ha en växt som står på byrån, och de här är ju väldigt enkla att ta hand om, de kan typ stå i princip överallt och de överlever ändå. Och den är kattsäker. Selma, nej. Den har inte jag köpt till dig. Jag har inte köpt den till dig. Nej. Sjuta. Så den här kan de tugga på hur mycket de vill. Kommer inte ändra någonting. Jag köpte även en annan växt. Den här är dock inte kattsäker. Den här är giftig för katter. Eller jag tror det är växtsaften som är irriterande för dem. Men sen så vet man inte riktigt så här helt vad som händer. Men den här ska jag hänga från taket i en ampel. Så de kommer ändå inte komma åt den. Och det är en gulranka. Den här är ganska liten. Den kostar 39 kronor. De hade större, men jag tänkte jag kan köpa en liten. De här är ändå enkla att ta hand om och växer snabbt. Så det kommer inte ta så lång tid innan den liksom har växt till sig och börjar hänga neråt. Så just nu ser den lite tråkig och mesig ut. Men som sagt, den kommer ju växa. Och jag köpte även till den här krukan. Jag ville ha en kruka som inte väger så mycket. Eftersom jag ska ha den i en ampel och den ska hänga. Så den här var perfekt. Den här är koi. 79 tror jag den här kostade faktiskt. Och även ampeliljan kostar också 39 kronor. Sen så hittade jag två olika ljuslyktor som jag tyckte om. Och jag är lite så här osäker på om jag kommer tycka om de som bara är glas eller de som är mörkare. Så jag köpte båda och. Så får jag se vad jag tycker ser snyggt ut. Och det här är ju grejer som jag kan ha i resten av hemmet. Särskilt nu när det är höst. Om man vill tända en massa ljus. Så de här, som heter Galei. De kostar 10 kronor och det är 4 stycken. Sen så hittade jag de här på Fynd. Vinter 2016. De här kostar 15 kronor. Och det är 3 stycken. Så vi får se vilka jag tycker passar in bäst. Jag var ju även och hämtade ut ett paket på Åhléns. Och det är den här knopplisten. Se om jag kan öppna den här. Fan, inbrottssäker. Här har vi den i alla fall. Det är en sån här bara i trä. Och så hänger man ju sina ytterkläder där. Den är ganska lång. Den är 80 cm. Och den kostade 199 kronor tror jag. Anledningen till att jag köpte sågen, det är för att jag tycker att byrån är en aning hög. Och sen så kommer den även samla på sig en massa damm där under. Och den är ganska tung att flytta på.
Och robotdammsugaren går inte in där, heller inte ett vanligt munstycke. Så jag kommer behöva flytta på den hela tiden. Därför tycker jag att jag ska kapa av benen så att den liksom står på marken. Så att det inte kommer in någonting där under. Jag har faktiskt lyckats få ut alla de här spiken. Så nu ser det ut så här. Jag har satt väldigt många sådana här tassar på. Så att det ska vara lättare att flytta på den helt enkelt. Så innan jag börjar sätta dit en massa saker i hallen så tänker jag att jag ska låta robotdammsugaren få dammsuga av där. Vi har ju fortfarande inte munstycket till vår vanliga dammsugare. Så tyvärr så kan jag inte dammsuga mycket noggare än med robotdammsugaren. Jag vet faktiskt inte när vi kommer få tillbaka det där munstycket. Vi har varit utan det i typ 2 månader nu känns det som. Jag tror det är nästan. Och så ska jag även svabba golvet. Så att det är lite fräscht där inne. Vi har precis testat med den här stora spegeln, för det är den jag tänkte att vi skulle ha. Men det ser jättedumt ut. Alltså den var större än hela väggen. Så har vi denna som är snäppet mindre. Men jag vet inte, den kanske är för liten. Men sen kanske den inte ser så dumt ut när man får upp saker här. Det är någonting jag får tänka på om jag ska ha den här spegeln. Eller om jag ska försöka hitta någon annan kanske. Nu ska jag faktiskt ta och sortera ner alla de här grejerna i byrån. Och sen har vi ju den här. Allt som är här ska också. Halsdukar och massa sånt här miniskit ska också i den. Jag vet inte riktigt hur högt upp jag ska sätta den här. Den andra hatthyllan satt ju jättehögt upp. Typ så. Jag köpte en sån här låda med pluggar. Jag vet inte helt hur man använder den här. Men jag antar att man borrar hål, tar in den här och sen skruvar man fast. Den funkar bra. Jag kommer ta maskeringstejp. Så tejpar jag på den här listen. Och så tar jag en penna. Jag visade det här innan när jag satt upp tavlor. Men jag tar en penna och målar dit där hålet är. Här är en ganska lagom höjd. Fan vad nice. Det här ser så mycket mer klint ut med en sån här än att ha en stor hatthylla. Jag är väldigt nöjd. Jag har faktiskt köpt en ny skohylla. Den här är från Jysk. Den skohyllan vi har nu tycker jag är så himla ful. Men anledningen till att vi köpte den var för att det var den enda som fick plats i hallen när vi bodde i Sebbes lilla etta. Och sen har den lite bra så här följt med till alla lägenheter. Så den här är lite bredare, lite större, lite stadigare. Här har vi den. Hals. Jag känner mig faktiskt väldigt inspirationslös. Så jag tänker att jag avslutar
renoveringen för idag. Jag hoppas verkligen att ni har tyckt om den här vloggen. Glöm inte att prenumerera för att se nästa vlogg när jag fortsätter på hallen. Ni får ha det så jättebra, så ses vi i nästa video. Hejdå!